Kvarnen, Eva Persson. Vad sover Landes? Vad äter Landes? Hos Kalle. Vilken Kalle? Jo, Kalle. Vilken Kalle? Kalle, Kalle, Kalle! Hos Bonger. Och vad blir ett bra, en strålande fest? Hos Kalle. Vilken Kalle? Jo, Kalle. Vilken Kalle? Kalle, Kalle, Kalle! Hos Bonger. Jag känner denna man sen jag föddes som barn. Han känsla för mig är det bästa hos Karl. Vad sprittar väl säkrast i kärlekens gång? Hos Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, vilken Kalle? Kalle, Kalle, Kalle! Hos Bonger. Vi dansar och sjunger i kvartor och ger han. Hos Kalle, vilken Kalle? Kalle, vilken Kalle? Kalle, Kalle, Kalle! Hos Bonger. Och står i. Han är grabben med choklad i. Ja, han är grabben med choklad i. Han är verkligen grabben med choklad i. Han är grabben med choklad i. Yeah.
efterlever för varandra. Beatles var förband till Trimma Bomba Eskilstuna på tidigt 60-tal. Men det här är bättre än Beatles. Trimma Bomba. Man ska leva för varandra och ta vara på den tid man har. Man ska leva för varandra, för annars man bara finner kvar. Man ska ju leva för varandra, ta vara på den tid man har. Man ska leva för varandra, en gång finns bara finner kvar.
är min hjärna bäst. Jag vill bara ha ett rejält kortstryk. Min hjärna fick dog. Den satt.